Välkommen till Disney Junior på YouTube. Musse och hans vänner i klubbhuset är med om massa spännande äventyr. Men ibland kan det bli lite tokigt. Så nu tar vi och kollar på Musses klubbhus topp 10 roligaste ögonblick. Nummer 10. Okej då. Får se vad vi får. Äsch. Inte ett enda napp. Nummer 9. Nummer 8. Kalle, vi går. Typiskt. Kavalpa! Typiskt! Nummer 7. Din tur, Långben. Okej, okay. Jag ska... Nummer 6. Har någon sett till Kalle? Varför ska jag kalla Kalle mig? Nummer 5. Va? Vad hände? Jag ska visa dig. Jag fattar ingen tid. Det här är skattelöjligt. Men vad är det, kompis? Går det inte bra? Låt mig slå ett slag åt dig. Nummer 4. Vad händer här? Var är Kalle? Typiskt, det här är en förlustgivningssituation. Nummer 3. Bubblorna kittlar oss. Jag kan inte sluta skratta. Nummer 2. Varför kittlar inte så här för mig? Vad typiskt. Fotklass. Vad pinsamt. Och till sist nummer 1. Det här måste jag se. Håll ut, fru Kossa. Jag ska stoppa dig. Hoppsam. Kom till pappa, lilla hatt. Vad roliga de är! Vi ses senare för fler roliga och magiska videor här på YouTube.